Hej, det är 14 september 2022. Nu när jag filmar lite kartor är vid på det. Det kan ju bli lite tråkigt att filma bara kartor. Det är inte så kul att se. Men samtidigt så tänker jag det att det kan vara intressant också för många. Men genom att titta först på filmen jag berättade om kartor och sånt, så får man lite grundfakta. Och mycket grejer, gissningar för mig också, så jag vet inte heller. Och sen när jag filmar sen i verkliga naturen har man ju lite kött på benen, man vet lite grann runt om. Då gör det att det blir roligare, så de filmar också sen. Vi bodde vid Åsby 1964-1979. Men jag åker ju ofta förbi där, för släktingar bor i närheten. Men själv bor jag i Täby nu för tiden med min familj. Så det är ungefär 4 mil till Åsby. Knappt.